Selma. Hej! Hej lilla Selma. Hej hej! Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på kanalen. Ni får förbereda er på att det blir nog ganska mycket snack nu i början. För alltså det känns som jag inte har vloggat på jättelänge. Och det har hänt ganska mycket saker denna veckan. Både bra och dåliga. Så vi kan börja med det tråkiga. Det var så här att förra helgen så gick tydligen mitt minneskort sönder. Jag tänkte inte på det då för att det var så här att jag stoppade in i kameran och så stod det bara fel på minneskort. Och det är ganska ofta det gör det ändå på några av mina minneskort. Men då brukar det bara vara så att man plockar ut och sätter in det igen och så fungerar det bra. Men denna gången så var inte det fallet. Minneskortet hade liksom totalt fuckat. Och det märkte jag i typ onsdags eller tisdags. Selma, kan du bestämma dig om du ska vara här inne eller om du ska gå ut? Nej, men typ i torsdags så skulle jag importera filerna. Eller om det var i tisdags. För att jag skulle börja redigera. För på det här minneskortet så hade jag vloggen sen förra helgen. Plus att jag hade allt material som jag har filmat när jag har gjort om i sovrummet. Och så sätter jag in minneskortet och upptäcker att det här går inte. Datorn kan inte läsa det. Det kommer bara upp ett meddelande om att jag kan formatera det. Så jag bara el panico, var jätteledsen och grät typ i 2 dagar. Och det var liksom så här, vloggen och den andra videon som jag spelat in kände jag inte, alltså det spelade inte så jättestor roll. Det är bara att det liksom skulle bli ett uppehåll på 2 videos och det är liksom inte, det är inte hela världen. Det är jättetråkigt för jag ändå lagt ner mycket tid på det, men det är inte hela världen. Men just de här filerna från när jag gjort dem i sovrummet, alltså det var verkligen... Det är inte saker jag kan göra om. Jag kan inte bara riva ner allting jag har gjort i sovrummet. Jag kan inte fake åka till Ikea och köpa grejerna igen. Alltså ni fattar. Det går liksom inte att göra om. En vlogg går alltid att spela in igen. Men just de här klippen, det är liksom... Det går inte att göra någonting åt det. Är de förstörda så är hela videon förstörd liksom. Och jag har lagt ner så himla mycket tid på det. Och jag har lagt ner jättemycket pengar. Och det var bara... bajs. Rummet gjorde jag ju om för att jag ville det. Men en mycket stor del till att jag också ville göra om rummet är för att jag vill filma det och dela med det till er. För jag vet att det är väldigt många som tycker om inredningsvideos. Så alltså jag var helt förkrossad. Och jag... var ledsen i 2 dagar och bla bla bla. Och sen så hittade jag så här program som kan återställa. Och de programmen är asdyra. Så jag bara, ska jag lägga typ 1000 spänn eller mer på att få tillbaka filer till 3 videos? Är det värt det? Så jag fick gå och suga på den karamellen. Men igår så betalade jag faktiskt för det programmet och det har funkat. Jag har fått tillbaka alla filer som jag ville ha. Jag tror jag har fått tillbaka alla filerna faktiskt. Så ja, det får vara som det var. Tråkigt att det hände. Men det löste sig faktiskt. Alltså jag trodde inte det, för att det är inte alltid, även fast programmet liksom kan hitta filerna, så är det inte säkert att man kan få tillbaka dem i ett brukbart skick. Men det verkade som att allting har gått bra. Jag håller på med det nu på morgonen och det känns jättebra, för att det var verkligen skitjobbigt med alla de här filerna till sovrummet. För alltså jag har planerat det så himla länge och jag har filmat jättemycket och ja. Det är liksom verkligen en video som jag själv har varit jättetaggad på att göra och så bara det fuckar upp. Men det verkar som att det har fixat sig, så det är jätteskönt. Så det är det tråkiga som har hänt den här veckan. Som löste sig och ändå blev bra. Sen har jag fått lite roliga besked den här veckan, eller lite roliga saker som har hänt. Denna veckan så fick jag skriva på kontrakt på en anställning på
jobbet som jag har varit på nu i 3 månader. Men jag har ju varit anställd via bemanning. Men nu blir jag anställd av företaget. Och det känns ju jättebra, för att bemanning är inte jättekul att jobba igenom. Det är osäkert. Och som det har sett ut nu med när de gamla kollektivavtalen gick ut och de typ skapade tillfälliga som inte skulle gälla så länge. Ja. Så har jag liksom inte varit jättesugen på att fortsätta med bemanning. För att det är väldigt otryggt, och jag har ju jobbat inom bemanning innan, och även fast jag liksom hade en tillsvidareanställning, liksom en fast tjänst, så var det väldigt otryggt, och det var hela tiden liksom så här en ångest på att man inte skulle ha ett jobb nästa månad liksom. Så det är väldigt skönt att ha blivit anställd av företaget, och det är ju på ett ställe som jag trivs väldigt bra, och jag trivs väldigt bra med mitt jobb. Så jag är jättenöjd. Och sen även denna veckan så blev det liksom klart att jag inte ska jobba 3 skift mer, utan det blev 2 skift, och det känns också jättebra. Alltså det har inte varit hemskt att jobba 3 skift, men det är väldigt mycket så här att ens privatliv påverkas mycket. Som exempelvis veckan efter jag har jobbat natt, så är jag så himla trött så jag orkar inte göra någonting. Jag bara sover och går till jobbet, alltså det är det enda jag gör. För att jag har ingen ork. För att jag har jättesvårt att somna, för att jag har svårt att ställa om. Att ställa om till natten är inte så svårt, men att ställa om från natt till vanlig tid igen är svårt, tycker jag. Och jag har mycket problem med det. Det blir liksom så att det är mycket av privatlivet som påverkas. Och även helgen innan jag ska jobba natt, som den här helgen som det är nu, så är jag bara ledig på lördagen. Jag jobbar till 2:15 på fredagen, och sen så börjar jag jobba igen på söndagen. Så jag har ju egentligen bara en dag ledigt, och det är tråkigt. Det är det. Så det är ganska skönt att det är slut med det nu, och vi har fått tiderna som vi, det är inte satt än, men typ de preliminära tiderna, och de tycker jag är bra. Det är arbetstider som jag har haft på ett annat ställe som jag har jobbat på, och de tiderna är helt okej att jobba, och jag har alltid 2 dagar ledigt på helgen, vilket känns väldigt skönt, för då har jag tid till YouTube, och jag har tid att koppla av en dag. Så jag är glad och nöjd, och jag har köpt den här värmeborsten som jag ville ta aslänge, så mitt hår är så fint. Idag ska jag persa mig, så det är jag ganska nervös över. Men ja, det ska väl gå bra. Det kommer säkert göra skitont, men smärtan varar ju inte så länge. Idag var dagen när jag testade Maybellines Sky High mascara för första gången. Och jag måste säga att jag är väldigt besviken. Alltså, det är typ ingen skillnad mot mina fransar i vanliga fall. Jävla TikTok, så fick man ju köpa den. Det är väldigt svårt att kamma en katt som springer iväg. Det är ju lite skönt här. Eller hur? Här runt huvudet. Oh. Selma! Hallå, Selma! Selma! Kom här, Selma. Heter du Selma? Selma! Inte du! Se, handlar inte om Siri hela tiden. Det gör inte det. Selma! Kom här! Kom! Nej, inte du! Du tar all plats från din syster. Hon får ingenting. Vi ska ta oss mot Väla nu, för jag ska pesa mig, som jag sagt. Vi ska även
leta skor till mig. Så vi ska till din skor. När vi ändå är på Väla. För att jag behöver ett par nya skor helt enkelt. Och jag tänker inte köpa skor online. För skor vill jag prova innan. För det är så stor skillnad. Om de är sköna eller om de passar. Alltså liksom jag kan ha 36 i ett par. Och sen typ 39 i ett par andra. Sen har vi även en jacka lämnat tillbaka. Som jag tror ni såg i förra bloggen. Sebbe hade ju shoppat. Men jackan passar inte så den ska vi lämna tillbaka. Sen ska vi även på Ikea. För jag ska köpa lite av förvaringen till köket. Och det är lite så här dålig lagerstatus på de grejerna. Så de tar slut typ direkt och så kommer de in i lager och sen försvinner de. Så man får passa på när de finns. Let's go, motherfucker! Igen. Jag tänkte att vi pratar om piercingen och sen så tänkte jag att jag gör en liten mini-haul på allt som jag köpte. Så piercingen jag gjorde var en sån här conch piercing. Nu så har jag ju ett sånt här smycke i bara ett runt smycke. Jag vill ju ha en ring sen. Men läkningsprocessen blev inte bra med en ring. Så det är därför jag fick en sån här. Och jag betalade extra för detta smycket. För jag tänkte om jag ändå skulle ha det i typ ett halvår. Vilket det tar för det att läka. Så vill jag ändå ha ett smycke som jag tycker är fint. Och jag gillar ju lite så här bling bling och skit. Så det fick bli lite bling bling. Jag bytte ju även min piercing här. För jag har haft en silverstav. Alltså hur länge som helst. Jag tror jag gjorde en piercing typ när jag var 16 eller någonting. Jag har haft den sedan dess. Så nu bytte jag till en guld. Och så köpte jag då det smycket också. Allting blev 800 någonting. För byta av den och piercingen och extra smycke och ja. Det gjorde lite ont men det var inte så farligt. Jag trodde det skulle göra mycket mycket mer ont än vad det gjorde. Så det var ändå bra. Det gör ganska ont nu. Jag är väldigt liksom uppsvullen och det gör ont i nacken och typ fram här vid käken också. Det lär väl lägga sig några dagar. Som tur så är inte det här örat jag sover på utan jag sover oftast på den här sidan. Vi var på Ikea för som jag sa så skulle jag köpa så här köksförvaring. Så de hade lite av det som vi ville ha. Så jag köpte 3 såna här lite mindre burkar. Och sen såna här lite större 1,8 liters. Köpte 5 av dem också tror jag. Tanken är ju att allting som står i vårt skafferi ska vara i sådana burkar. Så pasta, mjöl, ris, bulgur, alltså allt som vi har ska vara i sådana burkar. Och så ska det vara... Vad skrattar du åt Sebastian? Du är kanske på TV. Mm. Och så ska jag skriva ut... klisterlappar och skriva vad som är i så att man enkelt kan hitta. Och sen så köpte jag en sån här förpackning med 3. Nej katten! Hur gick det Selma? Hur gick det? Du kan inte bara hoppa ner i post. Jag köpte en förpackning med 3 små. Typ till lite nötter och sånt här. Sen köpte jag 5 såna här stora flaskor. Som jag tänker att vi ska ha olivolja i och rapsolja. Och sen även något till att ha vatten i kylskåpet. Och det här var 1 liter tror jag. Jag vill liksom ha så här när man öppnar skåpet. Så är typ allting samma. Och det bara ser så här riktigt nice ut att titta på. Och typ samma i kylskåpet. Det är mitt mål med livet. Ja.
Just det, Lina. Och sen också när jag gästar mig så köpte jag till en sån här spray. Två stycken. Så här som man bara sprutar på för att hålla rent. Jag köpte även en sån här stor, jättestor matlåda. Men de här ska vara ugnsfasta. Så skitsmart, man kan laga maten i det. Sätta in det i ugnen. Tillaga det, låta det torna. Och så kan man sätta på det här jättestora locket. Och så in i kylskåpet. Och så har man mat för hela veckan typ. Så smart. Kan man göra en god lasagne. Det var jättelänge sedan vi hade lasagne. Lasagne. Nej. Jo. När kommer ännet? Lasagne. Eller det heter inte lasagne. Nej, för det heter lasagne. Inte lasagne. Tyst med dig, du kan inte prata. Vi var inne på hosta också faktiskt. Något snacks. Snacks till mesarna. Oh, jag hittade den här jättefina ljusstaken. Jag tycker om såna här saker som ser så här handgjorda ut. Det står att den är handmade också. Jättefin. 29 kronor tror jag den kostar. Och en sån här tygpåse bara till om man går till ICA. Jag köpte en pläd som jag har velat ha jättelänge. Har tittat på den här ett tag. Så här ser den ut. 129 tror jag den kostar. Den här tänker jag att jag ska ha i soffan. Jag sa ju det att jag vill ha in lite mer färg. Inte för att det här, ja. Jag tycker beige det är en färg. Jag köpte 4 sådana här bordstabletter. Kostar 29 kronor. Som jag tänker att vi ska ha på köksbordet. Jag tycker det är så fint att ha sådana. När man har ett runt bord. Och sen det sista jag köpte på Rusta är en sån här liten flätad koj. Den ska jag ha i badrummet. Och så ska jag ha mina ansiktshanddukar i denna. Nu ska jag smaka ett sånt här popcorn. Vad var det? Honung och smör. Honey butter, så jag vet inte om det är smör eller. Mm-hmm. Mm. Det var ganska gott. Det var lite sött. Men det var allt för piercingen. Och allt för shoppingen. Kolla så många roliga saker jag har här. Denna testade jag faktiskt igår. Så vi Ocean Spray. Salty Mist. Dorambo. Vanlig hårspray. För det behövde jag. Och sen 2 sådana här torrschampo. För torrschampo, det går åt. Och ett doftljus. Well, you know what they say. There are no kingdoms without rulers. Are you ready for change? We could be kings and queens every day. On the low. Jag satte den ljushållaren med ett litet ljus där också. Och så tänker jag att man kan ha typ 2 stycken små ljuslyktor där. Jag har faktiskt köpt såna här små ljuslyktor i glas på Erikshjälpen. 10 kronor styck. Så jag tänker att få stå där. Så. Något sånt. Kan vara lite fint. Jag ska fixa bokarna. Jag tänker att jag diskar dem idag i diskmaskinen så är det gjort klart. Go on our way up through them trees before we reach them tops. Oh no, half isn't enough. Let's build castles now. Mm. Var det gott? Mm. Smakar det som vanliga langos? Fan vad nice, mannen! Smakar precis som vanliga langos. Fan nice. Det är lite tjockt. Ja. Vet du vad du gör nu? Mm, det är ibland bättre. Ja. Mm. Langusen som vi gjorde var svingod. Alltså det smakade precis som ja, riktiga. Nej men typ på marknaden eller någonting. Sjukt gott. Recept från ICA som vanligt. Jag ska ICAs recept. Jättegott. Ni måste prova om man kan ju ha på vad som helst. Man kan ju till och med ha på typ så här grädde och sylt och skit. Så fantasin sätter bara stopp. Eller hur, Emma? Eller hur? Det får faktiskt vara allt för denna vloggen.
Det kan ha blivit lite kort, men som jag sa innan så är den här helgen väldigt kort för mig. Men det blir sista natthelgen nu. Förhoppningsvis. Ja. Vi tror det i alla fall. Vi tror det. Kanske en till. Men jag tror det blir sista helgen nu. Så det är skönt. Och så blir det längre vloggar i framtiden. Ja, och som jag hör ikväll med, för nu går upp planeringar. Tyst. Ja, okej, kan inte skriva för mycket då. Ni får ha det så bra, så ses vi i nästa vlogg. Hejdå.